att nå dit Alex är idag är han tvungen att ha ett tufft träningsschema som han måste följa noggrant under hela tiden. Alex träningsschema, det varierar väldigt mycket beroende på om man har match eller inte. Träningsschemat i stort är väl i princip 6 dagar i veckan så tränar han. Och det är oftast att 2 pass om dagen. Och det mixas upp hela tiden. Det är boxning, det är brottning på kvällen, det är fys, det är grappling på kvällen. Det kan se ut lite olika beroende på vilken fas han ligger i. Men han täcker ju hela gamet över veckans lopp, så att säga. Bra tanke. För Alex del började träningen inför hans match mot Thiago Silva för drygt 10 veckor sedan. Han började kampet med att träna på Nexus för att sedan tillbringa drygt 4 veckor i USA där han tränade med hans träningspartner från Alliance MMA. Det är Andreas Michael som har byggt upp träningslägret. Och det har varit hur grymt som helst. Det är mitt bästa camp jag har varit på. His training schedule consists of like 3 periods. One is the uppbyggnaden. Second is uthållighet, and then the third is speed. So we try and get like those 3 periods in, but it's very hard to always have 3 periods because of the short time in which we get for each fight sometimes. Like this one, for example, we only had we didn't have enough time to do all the periods, so we skipped one and went into. But it's no problem. He's ready, and we just maintained and changed the tactical aspect of it. And he's ready. Alex valde i samråd med sin tränare att ha de sista förberedelserna i hans träningskamp hemma i Arboga, där man bjöd in några av Sveriges bästa fighters för att hjälpa Alex under de sista dagarna innan hans match. Som jag sa tidigare, Alex är en väldigt jordnära kille. Han är väldigt ödmjuk. Och han gillar sin familj, han gillar att vara med sin familj. Och det kunde inte vara på ett mer naturligt ställe som vi har de här sista förberedelserna än här i Arboga. Det finns allt, det är mat, det är bra setup på hur vi bor, det är gymmet 10 meter från huset, där finns bur, det finns öppen matta, brottadocker. Vi har allt vi behöver här och ja, jag kan inte tänka mig ett bättre ställe. En kort bit utanför Arboga har Alex familjen gård där man låtit sonen bygga upp ett litet gym bestående av en fullskalig MMA-bur. En av dem som har bjudit in till kampen är Umeåsonen Tor Troeng. Jag har ju tränat ihop ett par år till och från. Jag kommer ner till Stockholm, jag var med på några av hans tidigare träningsläger inför match. Så vi kämpat varandra sedan ett tag, tränat en del ihop. Förutom att han är jävligt duktig och alltid liksom ger hjärnet, så är han är en person som alltid liksom vill se till att gruppen är med och att alla får ut någonting av träningen. Och han är väldigt liksom, ja, men han är mån om att alla ska ha det bra. Han vill hela tiden utvecklas, har hela tiden liksom, lär sig nya saker, utvecklas hela tiden. Och han kan hela tiden lägga, har du tränat med honom en gång och så tränar med honom om 2 månader, då kommer han kunna ha nya grejer och hela tiden liksom vill utvecklas helt enkelt. Med på kampet finns även UFC-fighten Papi Abedi. Jag har känt Alex länge nu liksom. Sen när allt började liksom. Han är den bästa man kunde ha för att han har liksom varit där längst av alla i Sverige, om man ska säga så liksom. Eller i Europa överhuvudtaget i hans vikt. Sen som har det gått för honom. Och det är liksom erfaren han har fått inom själva UFC och folk som man har runt omkring sig liksom.
Och de saker som han har lärt sig genom dem och det de har lärt genom honom, så han är på annat nivå. Så det är faktiskt bra, inte bara för mig, för oss liksom, som håller på med själva sporten. Och kunna vara och träna med honom liksom, med den gruppen är med liksom, så man vill liksom utvecklas. Så ja, det betyder inte bara för att man tränar med honom, då blir man lika bra som honom. Men man får liksom i de bitarna som man behöver. Sen vill man fråga saker, så han finns alltid där liksom. Och visa. Sen det funkar liksom med hela gruppen, om man ska säga så. Så det känns som att man har kommit hem liksom. Så man är välkomna, så för mig känns det bra. Pappi ska själv gå match på UFC Sweden-galan där han ska möta James Head. Ja, jag tror det kommer vara rätt skönt upplevelse, jag ska säga så liksom. Det är UFC första gången i Sverige, så det är riktigt historiskt. Sen får man liksom min lilla pappi vara med i det gruppen och slåss. Så det är faktiskt härligt. Jag är bara nöjd att vara med sen i. Glad att UFC är min första gång i Sverige liksom. Så det känns bra. Jag menar, bättre än så här kan det inte bli liksom. Att vara en professionell MMA-fighter handlar inte bara om att vara fysiskt stark och teknisk, utan konditionen är A och O. Den speciella sprintteknik som Andreas använder sig av har under en längre tid använts av det amerikanska teamet Alliance MMA, som tränat upp några av världens främsta MMA-utövare, bland annat den regerande UFC-mästaren i bantamvikt Dominic Cruz. The sprints is like one of many different forms of conditioning workouts that we use. We try and use like a conditioning forms of conditioning that you can measure the development of a fighter, you know, and so they can see the actual progress. As you can imagine, they say before the sprints they get very nervous because it's quite an intense and high pace workout. So yeah, the sprints are made for them to like increase their conditioning and open their lung capacity and get their confidence up as well, because they see how they handle the sprints and how they increase their speed in the sprints that they do by from, let's say, doing them in I'll just give you a rough example now, because I'm not going to say how we do them, but if they do them in like 5 kilometers an hour, like in 2 months they might be reach 8 kilometers an hour. And by that, you say you get the confidence and you see that you increase your work capacity and your intensity and your volume, you know. So it's not just doing something for the sake of suffering, it's doing something and measuring the development in what you get out of what you do, you know. En sak som hjälpt Alex under hela hans MMA-karriär är hans starka kristna tro, som gett Alex den trygghet som han behöver inför sina matcher. När jag uppväxte i en väldigt troende familj, och så det ligger ganska naturligt för mig att jag också är troende. Men jag kom i kontakt med en pastor här. Det måste ha varit 6-7 år sedan. Och han har varit lite som en mentor för mig och följt mig sedan dess. Så vi har en nära relation och han vill signa min har i match. Så att. Trots att MMA är en väldigt tuff och hård sport, där utövarna får slå, sparka och brottas med varandra under matchen, finns det ingen hat mellan de två som möts i buren. Tvärtom så uppstår oftast ett speciellt band mellan de som möter varandra. Min kristna tro och min karriär, det kan vara ganska svårt för vissa att få ihop, men det är inte så svårt. Det är ganska enkelt. Jag har valt ett karriärsval liksom, och jag menar, det är inte någon större skillnad på MMA.
än vad det är, än vad fotboll är eller vad hockey är. Det är en idrott och vi menar, okej, det är ju våld, kontrollerat våld är det, men samtidigt så är det någonting båda parter har valt liksom, och jag menar, det är absolut inget hat gentemot min motståndare eller något sånt, utan det är bara kärlek. Jag menar, jag är glad att han ställde upp, jag menar, jag får betalt för att få tävla. Jag ska betala mina räkningar, min hyra liksom. Så att jag skulle till och med säga att när man har tävlat emot, man delar ett speciellt band och som få människor har med varandra, utan det är ett speciellt band, man har upplevt någonting tillsammans. Det är väldigt speciellt och så ser jag på det hela liksom. Och sen min kristna tro, det är någonting som har, jag menar, det har funnits med mig sedan så länge tillbaka, och det är någonting som är viktigt för mig som både som person, som privatperson, person och Alex i buren liksom. Förändringarna vi gjorde var att först och främst är Thiago inte sau på. Han är höger hänt då, så att det är säkert höger då. Undviker hans höger då. Basic grejer, små detaljer.